Jag borde fatta. Jag borde se till det. Pappa! Vi hade ett avtal! Ja, jag vet det, men det var ju innan jag... Åh, allt har blivit så trassligt. Så allt du gjorde i ringen var fusk! Jag skäms! Jag gjorde fel. Jag skulle ha berättat allt ihop förut, men... Ja, men du... Lägg all skuld på mig. Var arg på mig, men snälla, skada inte tandlöse. Draken! Är det den du bekymrar dig för? Inte de människor du satte i fara? Han ville bara skydda mig. Han är inte farlig. De har dödat hundratals människor! Och vi har dödat tusentals drakar! De försvarar sig, det är allt! De rövar från oss för att de måste. Om de kommer med för lite mat blir de uppätta själva. Du fattar inte hur det är på deras ö, pappa. Det är en drake deras som... ö? Så du har sett deras näste? Sa jag näste? Hur hittar du det? Alltså, det var inte jag. Det var tandlöse. Bara en drake kan hitta den ön. Oh, nej, pappa, låt bli. Det är inte som du tror. Du förstår inte vad som finns där borta. Det liknar ingenting du någonsin sett. Pappa, snälla. Det här är en strid som du inte kan vinna. Oh, pappa, nej. Kan du inte för en gång skull lyssna på vad jag säger? Du har förrått oss för dem. Du är ingen viking. Du är inte min son. Gör skeppet klara!